Jag hackade där innan, men jag vet inte om han vet om. Alltså jag tror det är ganska dåliga datorer. Kommer han över bridge. Han kör runner. Oh, jag tror what? Nej, han gick. Get juked. Nej, jag vad är det? Eller bomba jacka där. Det där var jätte air hit. Det var jätte target också. Hur var det target? Det fattar jag inte. Det är roligt att Fuzz säger alltid att jag är död. Jag är död. Nej, det är inte, eller? Tyvärr. Han tar mig ram. Att du inte tog han är Windows. Jag säger vad. Ja, men jag gick en annan här. Alin, du fan ingenting. Ja, han kommer göra rocka ramen när han ser mig. Han går från här. Dör. Juked. Nej, det där är target. Det är inte target. Det var strategic, för jag tänker... Alltså, de här måste kampas. Fuck, ja, jag har förlorat. För anime är säkert 1%. Men vänta, var inte någon hit? Alltså, varför är säger det du anime att office det är hit? Office Creed Garage, då? Fast vem är hit? Ingen är hit. Fast varför sa ni att så här, jag säger om jag håller på att ta för att jag inte spela. Okej, jag har kanske. Chillebomben sa att han dog. Ja, jag var ju död, men jag sa target för att han bara gick ner. Okej, stoppa. Yes, ni alla borta. Den är tapped. Den är one tap. Hur mycket var anime? Någon av er tror jag är död. Nej. Tror inte jag faktiskt. Hallå, vi har ju kvar bridge, anime och office. Ja, men hallå, kolla mycket procenten. Anime har sagt 70%. Jag har office, de sämsta tubespotsen också. Jag kryper på office. Nej, jag vet att jag har förlorat. Hur mycket office ska du se? Office är inte mycket. Office är inte mycket. Okay. Han är efter mig. Jag ser honom. Han är inte efter mig längre. Alltså, han är efter oss. What? Jag trodde han var efter... Alltså, du har ju bra dator. Han är efter mig. Okej, bridge är färdig, men nu kommer han kampa sånt då. Ja. Nej. Varför? Okay. Men ni kommer fortfarande vinna, för jag har de sämsta tubsen någonsin. Oh, jag är död. Nej. Han kampa sönder datorerna. Nej, det är... Oh, vad? Vad hände där? Använde du runner? Jag använde inte ens runner förut. Vad fan snackar du om? Du sprang skit. Jag dog, jag hit. Jag kunde inte göra att jag var i anime. Vad fan gör jag? Jag fick inte flyga någonstans då. Det där var ju stäng. Fast alltså, kolla, Food hade en typ speedax där. Han sprang skit. Target! Air! Det där var air! Target. Kungbrunnen så snabbt. Komma upp där, nej. Oj. Jag är inte snäll komma upp så du bara vet kungen. Är du säker på det? Ja. Nej, inte jag. Jag borde bara spela i andra hållet. Okej, han går till resten vi var vid innan. Okej. Jag tror Chibon kan komma. Jag är fortfarande hit. Okej. Alltså, targeta mig, Adrian. Men du kan inte gå för capture och rage. Alltså, du måste ju ta chili-bomben när du... Alltså, ja, men han är ju uppe nu. Jag är uppe nu, fast alltså, jag är ju dum. Det är inte okay, torg. Det är chili. Fan, det spelar så svårt. Jag måste ju gå för jag... Men alltså, jag har inte haft tur i den här matchen egentligen. Fast du har bra, fast du kommer nog vinna oavsett för alltså... Nej! Vi måste gå för jätterisky moves. Och vänta, han följer efter mig. Ni kan hacka. Nej, han går tillbaka. Ja, någon måste typ... någon måste riskera sitt liv för att destruera honom. Ja, jag tror det. Jag riskerar. Jag blir hit. Jag ser han. Han går in offer. Alltså, varför går han inte fram? Nej, jag är död. Det är lite camp. Jag är hit. Okej. Okay. Hallå, office är nästan klar. Okej, okay, bra. Okej, vänta. Den är typ 80%. Okej, bra. Han tar mig i kitchen. Vänta. Okej, ja. Fast hinner vi dock gå för sig? Jo, rädda mig. Alltså, det gör vi. Eller? Inte man kampar sönder då? Han kommer typ kampa sönder. Han lingrar. Oh, vänta, wait, va? Vad är du? Är du kitchen? Jag tror du var i det där rummet. Jag dör. Jag borde stöd. Jag är död. Nej, vänta. Varför stängde han dörren? Jag vet inte.
Fast vänta. Var det chili? Va? Nej, chili. Ja, det var det. Fuck. Alltså det är fan två kända streamers. Streamers är inte direkt. Åh, jag har bra spot. Ja, jag hade logs också, eller vadå? Logs och first floor och garage. Oh shit, okej. Okay. Jobban kom hit. Jag är i garage som det. Men det är ändå att ta. Men vi kan inte finisha garage. Jag ska göra till när vi kan spotsa var. Fortsätt tacka. Jag vad gör? Oh, han har runner. Men jag är inte hit. Oh, jag tror jag hit. Jag är brun så. Han är över oss. Nej, kom. Vad gör jag? Och jag jobbar. Jag ska till andra personer. Jag jobbar. Han kommer gå för. Okej, vänta, jag jobbar stick. Eller? Vänta, är någon hit? Jag skriver, jag är inte. Han är på second floor. Okej, hörni, garage. Garage. Yes. Jag tror han använder runner där. Okej. Okay. Japp, han använder runner. Den här personen är bra, verkar som. Ja, oh, det verkar som han är ganska bra. Ja, det är den här man för det. Det här är ju target, såklart. Redan stegen. Hur har ni fått bara en dator kvar? Aj, jag vet inte hur vi har lyckats så jävla bra. Fan, jag tror den här Call FTF verkar vara ganska mycket bättre än vad jag trodde. Men varför trodde du att han var så dålig? Nej, men jag köpte han förut, han var, jag tyckte inte han var bra. Okej, han är hit. Jag är hit. Åh, jag har inte bra tools. Ni kan save han där. Jag såg någon. Okej, okay, second floor. Okay, men det är ganska enkelt, eller det är ganska dåligt så. Ja. Oh. Och va? Jag trodde dörren var stängd. Vänta, alltså, vem är hit? Ja, oh, han. My han laggar. Because of Rick. Vänta, vi kanske har varit med i någon av hans videos innan. Jag tror jag inte. Han har runner. Ja, oh, jag är död. Nej, det är jag inte. Han såg knappt mig. Alltså, jag desinerar. Där är du. Jag kan save. Han kommer dö igen dock. Ja. Vänta, hur mycket progress? Vänta, vilka datorer är det kvar? Det är logs. Det är Maze och logs. Ja, det är det. Jag går för... Alltså, är det fortfarande inte GG? Bruno, kan du hjälpa mig att rädda? Nej, han är saved. Nej, det är han inte. Ja. Jo, jag räddar. Men han kommer typ... Nej, jag är hit. Nej, broken. Hur fick jag broken? Du är ändå hit. Va? What? Det är GG. Jag hackade Maze. Jag vet. Ja, jag är inte. Jag förstår. Han är här, han såg mig. Barn open. Vänta, då är båda exit. Okej, så. Vi går för, vet du då. För save. Och för save. Jag ser han limpar lite, va? Nej, det är bra. Alltså, what? Du kampade, fast hur blev jag hit? Hur fan blev du hit? Det där var dock lite target, för jag var längre bak. Han gick för escape. Okej, jag savear. Okej, vi escape. Jag tror vi överlevde, va? Ja, det är. Han är där. Men vi, det är no way att vi dör, right? Eller? What? Eller? Eller är du död? Food död nu. Ja, det är det. Okej, det gör jag. Kommer det hända samma sak som det hände med... Food, kolla! Men snälla hoppa ner till den och skriva. Food, vad är du? Ska vi bara se vad food är, för han kommer nog skriva. Nej, det gör inte det. Vi kan inte spela det. Vi är food. Nej, men food går till andra. Ja, vänta, nej, det är GG. Han är vid hårt med oss. GG. Fast vad gör food? Alltså... Food, båda exiten är ju öppna. Ja, han är på garagetaket. Men varför i helvete säger du? Han går till mig. Jag hörde han. Han var vid barn hela tiden av oss. Jag vet inte varför det inte gick in ut med oss. Men vi visste inte att den andra var öppen. Jag trodde alltså, den var stängd. Alltså vi sa ju det. Jag skrev i chatten om du blev. Det kan vara alltså om jag dör på grund av att jag chattar, då är det fan bullshit. Då förstår jag att du mår dåligt. Ja. Okej. Fast vänta, chilibomben är död. Okej, nej. Vänta, hur såg inte Jobor chilibomb? Han såg mig. Jag var i toaletten då. Jag är död. Ja, alltså det är fett svårt för det är dubbel tubes i blå. Det är ingen dator i blå. Nej, jag vet. Alltså, brunsås, vad gör du? Nej, brunsås, vi borde rädda. Han bara, dead, don't risk. Bruh.
you get one for... Ja, det där är lite... Det är vänner. Vänta. Ja, jag sacrificar mig själv för chillebomben. Fast någon av oss dör nu, 100%. Ja, det är chillebomben. Nej, sorry, chillebomben. Åh, another runner. No, är chillebomben escape, då. Jag var jättenära, Jag har en helt del av. Vänta, vilken tog jag? Adrian sa oss. Den här. Kom igen, snälla. Jag var tvungen att sacrificea för chillebomben. Jag öppnar dörren. Han kom targeta mig. Jag öppnar en dörr. Öppna båda dörrarna. Han går för att stänga den. Nej! Aj. Vänta, öppna andra. Nej, jag hit. Okay. Nej, jag hit. Nej, det är inget. Jag är död. Jag är död. Nej. Ja, jag hörde dig så visst. Yes! Nej, jag kommer inte riska någonting jo, längre. Snälla, jag ber dig. Jag kan inte dö. Jag vill inte dö. Vad svarar jag Karl? Alltså, han vill inte rädda. Han är dålig. Snälla, jobba. Han är dålig, kamrat. Snälla, jobba. Gå för mig. Gå, använd run. Så, där borta är han. Alltså, snälla, save. Det där var fan en legend, save. Det är chili-bomb. Alltså, det var så jävla super. Chili, snälla. Jag ber. Jag sacrificar mitt liv för dig. Nej, det går. Sorry. Men jag sacrificar också. Han är ju jag där. Riktigt död. Jag tror det. Han är ju där. Han kampar. Jag är inte död. Jag är faktiskt inte död. Jag vet inte hur vi alla lever. Det sjukaste är att Chili lever egentligen. Ja, men det var ju för jag gick för... Snälla, hacka fel. Hej Bruno, vi hackade fel. Det är bara konferenskåren. Åh, shit. Hur dog det inte? Hur? Alltså, jag vet ju hur dum den här kameran är. Vad kör block i den här matchen? En block? Block i bollnörden har dock börjat kampa en del. Ja, då kör det. Ja, det är någon dag i alla fall. Nej, jag hit. Nej, alltså, det är GG. Om det är blå, när det är GG. Nej, brick. Ja, jag tror du är död. Brick kick. Snälla. Rädda mig. Nu var jag här. Han kampar. Han bara flyttar. Jag hit. Ja, jag ser det. Du är redan hit. Vad är det nästan för? Okej, här är det. Vi går för den här först. Alltså, allt för... Oj, får du lite toxic? Är det en base? Alltså för du hade ju dock tid, då borde ju höra. Han säger det. Jag kampar ju inte. Snälla, så jag ber blocka i alla fall. Nej, jag säger det inte. Alltså, det var inte som att vi var hela kakan ifrån det mat. Hoppsan, jag får köra fullscreen istället så. Nej, fan, jag har kört så jävla dåligt idag, alltså, vad är det med mig idag? Fan, vad dåligt jag är. Jag tror inte att jag hinner ut. Så. Save. Alltså, han ser väl aldrig själv, hörde. Han bara hackar. Han bara hackar. Men vi har ändå att ta kvar. Liksom. Så tråkigt. Men... Exit, three times. Nej, four hits. Ja, jag hittade han förresten. Han är på taket. Och den här dot var WhatsApp, så... Hacka jag har redan find the exit. Nej, jag är död. Han har förfärg, han slog dig grås. Får du död? Nej, no, jag är död. Jo, du är död. Jo, du är död. Va? Jobba allt snälla. Nej, han såg mig, Nej! Nej, shit. Oh, jag såg shit, det är långt. Hit. Vänta, jag har på riktigt död. Jag hit. Vad gör du? Jag har varit där, han kom precis dit. Alltså, vänta, chillebomben är inte här. Så hur kom chillebomben igenom båda dörren? Nej. Men jag är på riktigt död, Nej, jag är död. Alltså, va? Jag är Maze. Jag är död. Nej, han kom precis. Åh. Stackarn. Aj, jag är död. Stackarn. Stackarn. Han är för mig. Nej. Stackarn. Hade du runner? Ja. Stackarn. Nej, jag hittar igen. Nej. Vi är Carl Escapar. Ja, nej. Alltså, herregud, vad han är tråkig. Vart tar han dig? Han flyttar bara. Det är Maze, han går mot... Maze, nej, du dör.
Fy bara. Du är död. Stacka. Nej, vi körde lite prövete i morse. Jag körde skitdåligt. Nej, han runnade. Nej, han runnade. Han runnade. Ja, jag så... Nej, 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 jag måste skapa. Ja, jag läser jobban, du är död. Ja, men jag fick två i alla fall. Men alltså, åh, han fick med oss, han fick med de runderna när du körde som mitt, som då, som sämst. Okay, ja, det är dock enklare. First floor. Det är first floor, first floor. Kom first floor, kom first floor. Okej, first är viktigast, jag kommer. Men det ser vi för. Åh, det kan vara bra om vi hackar den här direkt. Yes. Vänta, är ni redan tre där nu? Ja. Okej, jag börjar på garage. Okej, jag börjar på garage. Är det logs eller? Ja, det är också logs, vi måste hacka för. Men vi hackar logs, vi hackar logs. Nej, vi hackar garage. Jag tar garage. Så jag kollar av CP floor och... Han här kommer säkert kampa sönder, det tror jag faktiskt. Ja, det tror jag, men vi måste ha i garage. Alltså om någon blir hittad så tror jag att det... Jag tror typ det är roof. Det känns som... Vi kommer... Det är roof, det är roof. Ja, jag och Jo hackar roof. Ja, han kommer i garage, Han kommer i garage. Eller nej, han går upp. Till roof. Han skiter i oss. Var han till roof? Jag tror det, ja. Han gör då. Nej, han är här nere. Ja, okej, garage är klar. Garage är klar. Så mycket för att du gav den bästa platsen. Food, vad gör du? Jag såg inte att han kom. Ja. Nej, jag tror jag är död. Var? Jag är klar. Han kommer till roof. Nej. Jag tror du är död. Nej, han kommer... No way. Nej, okej. Du är död. Safe. Han kampar sönder. Jag ser, han går för stan. Target, yes. What? Target. Nej, jag är hit. Nej, jag tog båda, alltså. Jag är hit. Okej, men savea mig fort sen. Jag vann! Vi gick flera uppsjunga på då. Han kampar. Jag är hit. Nej, vänta, Target. Är jag den enda som är överlevd? Ja, du är den enda som inte är hit. Ja. Han tar mig nu. Han kampar till. Take a four. Nej, han kampar. Yes, han kampar. Camper. Kolla, han står bara där! No way! Nej, det är den största kampen. Nej, jag tror du är död. Jag går för seven. Nej, killbomben är död. Vänta, jag kommer komma upp dock, men... Nej! Va? Har du en runner? Ja, jag kommer upp. Han går för mig nu. Vänta, finishen i garage. Ja, jag ökar långs. Vi måste gå för Steven. Jag är hit och är food inte hit. Men han kampar sönder, vad tråkig han är. Helvete vad han kampar. Det här är fan ganska grovt. Nej, vilken grov jävla camper. Jag är hit. Bruno, save va. Okay. Ja, alltså, han är tråkig. Okay. Alltså, när vi tar han, när vi är beast, då ska vi kampa sönder han också. Ja, det gör vi. Jag går inte för på honom. Vi måste kampa sönder han. Helvete vad han. Om han blir captured, då räddar vi inte han heller. Nope. Okej, Bruno. Nej, Bruno. Alltså, Food, kom igen, rädda mig. Food. Han targetar ju typ mig. Han har bara tagit mig. Ja. Det är target. Jobor hinner att komma. What? Vad gjorde han där? Han kom ta mig. Kom nu, han targetar mig! Det där är jättetarget. Alltså, om han capturar mig... Nej, jag är hit. Alla hit. Han kom ta mig! Han capturar mig! Nej, han tar mig. Alltså, att han hinner också på en minut. Jag tror han går för den som är hit senast. Ja, jag vet, men han kampar ju sönder. Det är fan inte så kul. Nu var det bra. Jag är helvete, jag kommer nog... Får man kampa FCL? Jag kanske kommer rage. I'm gonna rage good. Nej, du kommer bli bannad. Va? Jag tyckte. Nej, man kan ju inte bli bannad. Nej, man får bara varning. Så vi kan recorda det här och visa så här. Hörru, jag recordar ju. Ja, just det, du gör det. Just det. Alltså, det här är grov. Man borde inte... Alltså, det här roomar ju spelet. Hur du kan inte... Man får ja, men det här roomar ju det fan. Det här är ju skittråkigt. Ja. Kolla, kampar vi... Ja, vi har dubbel barn. Vi har dubbel barn. Ja. Vänta, jag tror Bruno är död för staten. Jag är död. Aj, alltså han kommer slå mig direkt. Vänta, jag kommer upp. Snälla. Yes. Alltså jag kan inte dra för staten. Hallå, runner. Du är för långt bort. Jag är barn, så jag kan... Nej, kom. Du kan gå för sent på mig. Alltså, okej, okay, jag... Han kampar ju. Jag kan säga vad. Nej, va? Om du runner. Oh my gosh.
Jag lyckades komma upp på något sätt, men ja. Alltså hur tog jag första hitten? Alltså, jag vet inte, men han kampade ja, ju så. Ja, men han kampade ju sönder igår. Nej, han kampade när jag var captured hela tiden. Ja, det här var den största campen jag någonsin sett. Ja. Ja. Var det där alltså level 1000 också. Han är inte jättebra. Nej, han är ju sämst. Jag kan inte runt honom på det. Han stod ju och kampade tills jag kom upp, men ändå klarade jag skulle nog säga att han är sämre än alla oss. Ja. Lätt, eller vad fan snackar du om? Ja, jag säger vad jobbar. Han är typ blurran yes! level. Bra! Jag säkrar ju fejsen. Blurran level. Han är för mig, han är för mig. Snälla, kan du inte bara sitta på honom? Alltså, jag säger vad han är hela tiden. Okej. Okej, han är... han går till barn, han går till barn. Vänta, det är dubbelbarnalog. Ja, det är ju dubbelbarn. Det är dubbelbarnalogs, jobban. Jag tror jag förlorat. Han kampar säkert barn. Nej. Alltså, jag hackade lite logs, eller? Han går till barn igen, han går till barn igen. Vad är det? Kom till logs. Killebomben är död. Han såg inte mig först. Ja, men killebomben, vad gör du? Jag är död. No way. Jag klarar mig. Jag vann sönder det där. Okej, hacka logs, hacka logs. Jag vann sönder det där. Jag har hur mycket tid som helst, hacka logs. Jag vann sönder det där. Det är GG om hacka logs. Nej, tror jag inte, för det är fortfarande dubbelbarn. Nej! Vad gör chilibomben alltså? Jag tror jag var där inne. Nej, gå inte för save, han hacka barn. Han tar mig shed. Jo, bara hacka barn. Han kommer gå till barn. Han är barn. Japp, han kommer få det. Okej, gå för save då, gå för save. Gå för save, bra. Du går in och kör där. Okej, logs är klar. Men någon av er döda? Nej, inte. Jag är inte död. Nej, ni är inte döda. Alltså, ja, det är bra, Ja, det är bra. Gå till barn. Någon av er måste typ distracta en av de andra. Jag ska inte distracta, jag vill inte. Vi borde hacka second floor, för det är mer safe. Nej, det är inte second floor. Det är bara, vilka datorer är det kvar? Jag är död. Säg inte ni att det var dubbelbarn? Det är dubbelbarn. Vänta, fast den här nedervåningen på barn har ju ett. Den är ju nästan klar. Ja, hacka klart den. Jag är hit. Jag är hit. Jo, jag kan säga vad. Jobbor hacka. Varför hackar Jobbor den där uppe? Nej, Jobbor hacka den där nere. Jobbor hacka den där nere. Hacka den ner så vinner vi. Gör då. Vi kör honom. Han är kvar i chatten. Fortsätt tacka. Ja, den är färdig. Let's go! Bra, okej. Okay. Nu ska vi se om vi kan hinna. Let's go, jag är död. Han kampar, kolla på han! Jag ser honom. Nej, jag hit, jag hit! Få det hit. Nej, det där var snygg prediction dock. Nej. Okej, jag har räddat chilibomber. Du får inte ha chilibomber. Nej, chilibomber är hit. Nej, chilibomber. Bra chilin. Nej, det ska vi. Han kampar. Han går upp på taket då. Han får vänta tills jag går på den på taket, tror jag. Åh, vad han kampar. Ja, det är den största kampen. Ni hinner. Han är efter mig. Han har väl... Han väntar på mig. Någon måste öppna exiten. Hallå, jag öppnar exiten. Han gör en dubbelhopp upp på capture. Ja, men det är ju jättelätt. Ja, det kan göra då. Han går för runner. Food. Han har ingen runner. Nej. Exiten! Hallå, exiten öppen! Exit öppen! Han går någon annanstans. Var en exit öppen? Second floor. Ska ni bara fly eller? Ska vi fly? Ja, det kan jag göra då, det kan bara fly. Ja, vi flyr. Ja, för alltså det är ju fucking... Vänta, han är någon efter oss, döda. Han är efter mig. Det är stor BG alltså. Fast ja, det där är enorm bad game egentligen. Nu ska vi campa han. Kan han waste that run? Oh wait, han är halv. Han kommer kolla blå. Nej, han är död, jag är död. Ja, men Mason fan. Jag är död. Okej. Nej. Nej. Alltså, hur fick du inte mig? Food. Nej, jag hatar det spelet, det är så dåligt, det bara det. Food. I'm going to try. Okay, so. What? Va? Food! Vadå G? Alltså han kan inte escapa redan. Han kommer gå för escape, kolla. Ja, alltså. Vad är det här för bot? Alltså, han kan bli varnad nu egentligen. Food. Oh fuck, jag vet inte. Han kan bli varnad för att såhär vara typ mean och disrespectful och sånt. Ja. Never mind. Akta chille, han kommer.
Ah, så dålig. I know what I'm doing. Chilibom, vad gör du? Bruno. Snälla, snälla, på riktigt, jag skrev. Alltså. Okej. Okay. Ja, tack. What? Fast no, Homestead är dålig ändå. Alltså, ja, jag gillar inte Homestead. Det är tråkig. Alltså, jag tycker inte det. Alltså. It's competitive. Vad är det inte har med? Jag tog dig. Och du skrev inte så jag kan ta dig. Jag tar dig. Oh. Nej. Jo, nej, jag kan inte ta dig. Jag kommer inte kampa eller lingra. Är du helt seriös? Vad gör du med mig då? Jag kan vi inte bara köra något? Kan vi inte hitta en svensk person så har vi en svensk. Ja, typ Julia. Eller Mikael, räven Mikael. Nej, men kom igen Julia. Okej, okej, okej. Okej, okej. Eller vänta, Chilibomben, är den där Julia bra? Jag kommer inte. Alvin, du har en grej. Jag såg dig Bruno när du gick in. Åh, jag är död. Du är inte död, jag har inte runner. Åh. Vad fan hände? Jag kunde inte göra dubbel. Okej, är blockerbollnörden död? Första hitten. Nej, men jag säger snälla kan någon av er gå för sig. Alltså jag är där. Jag tror blockerboll är död. Alltså han hackar ju så här. Nej, du är död. Jag är ledsen, du är död. Jag kan bara se vad han är då. Ja, säg vad han är. Nej, där är ju. Vad det var? Jag tror att det går för mig. Det hade varit väldigt konstigt. Nej, jag tror att superblockerball är död. Nej, competitive thing. Ja, det är... Superblockerball är död. Jag vet inte, snacka om competitive då. Orkar inte bry mig. Ja. Yes, but... Liksom, det är inte ens liv. Det... Han är död. Säg vart han är. Man kör ju bara för att det är roligt. Ja. Jobba en späcka han, säg vart han är. It's so competitive. Roblox Wear is so competitive. Ja, det är fast sämst. Jag är inte så där competitive hela tiden. Jag hatar det där så äckligt. Men du är play på det. Okej förresten, han hade... Kör. Han är kört. Åh, jag kan inte ha mig kört. Åh, jag kan fel. Fan, hur är det 4 datorer kvar? Fan, det går inte så bra. Han går in i barn. Han är på barntaket. Barntaket, okej. Jag gillar inte Homestead. Jag gillar inte att vara beast på Homestead. Det är jättesvårt. Jag tycker det är svårt att vara beast på av alla maps, förutom Airbus typ. What? Jag vet, jag brukar alltid göra sådär. Så jag visste att någon skulle göra det. Dog food, eller? Ja, jag vet. Alltså, varför? Det var ditt fel. Men jag, alltså, jag vet att jag kommer dö om inte Bruno kommer save. Han kan barn. Jag sitter hemma och går för saven inte. Nej, han går inte för saven, det är inte Bruno. Ja, det... Va? Inte brun så heller. Nej, han går in i Brown House. Jo, alltså vad snackar du om? Ja, men han vill lite säga bara för att liksom vi skulle bli hit annars. Ja. Men säger vart. Fast vänta, vart är datorn? Jag fattar inte vad det är för datorn, men jag tror vi är ganska bra. Jag skott. Vänta. Åh, jag kunde inte runner där. Jag vill inte, what is in camping? Vänta, såg du mig, Chilibomben? Nej. Vad fan gör du för det? Okej, han är i White House, ja. Vänta, är jag var bra på gladiatorsimulator? Nej, gladiatorsimulator? Ja, men det var ju sämst. Men vänta, är han bättre än mig? Ja, lite kanske. Han var nog på solig gladiator. Är du på Desert-mappen? Ja. Ja, det gör man. Ja, men då alltså, är ju jag... Så, alltså, jag kommer inte ens köra det. Jo, men det är kul. Nej, det är fan inte kul. Nej, det är inte kul. Det finns så många bättre klickningsspel. No, I do save. Ja. When it's the right time. Han savear inte. That is false. False information. Var är han? Grov keps. En grov keps man har på huvudet. Var är han? Säg var han är. Han är i Vita huset. Hackar han där, eller? Ja. What? Ja. Vad gjorde Chilibomben där? Jag hörde någon, men jag såg inte. Va? Jag hoppade ju ner. Eller du såg vin. En grov keps man har på huvudet. Skrev jag där. Åh, han hackar klart den. Vart är han nu? Vart är han? Jag har ingen aning. Jag tror han är vid shed någonstans där. Jag var han. Varför skrev han Bruno gets it? Snabbt tag inte mig.
Alltså, varför skriver han alltid om så här competitive person? Competitive. Nej, är för död. Alltså, jag vet inte om jag vill gå för safe. Om jag dör, då kommer han inte ens försöka. Snälla, jag ber dig, Brutus. Nej, alltså, jag säger, han ljuger. Han är just nu hacking logs. Vänta, han skrev save till mig och sen hacking logs. Ja. Vilken jävla kung han är. Hard to save. Alltså, ja, hard to save is shed. Alltså, what? Han springer till mig. Vad är det för pleb egentligen? Han är jättepleb. Ja, han går in i white, hörni. Eller han går mot white. Jag jagar. Ja, han hoppar in i white. Han går in i bild 2. Nej, vad gör han? Han går på taket. What? Smart. Hur gjorde han sådär? Jag vet inte. Det är ganska easy. Nej, så easy han inte. Navetska. Han teachade mig nyss. Why didn't you save? Chili-bomben blev helt dominig. Är jag död? Ja, nu kan jag också det. Men fortfarande, men han kör ju inte snart ändå för att... Logs and miss. Okej, man måste... En brun save. Det där är för. Ja, alltså, jag vet inte vad jag gjorde där. Jag försökte bara... Jag hörde någon. Var där? Snälla, följt. Men det här räddade mig. Ja, Iran, han gick för save. Han var ju nära så. Jag tror han tycker brun så mycket bättre än vad jag. Jag tycker det var. Jag sitter lite han... bättre kanske, men inte mycket. Han går in i wrong. Okej, han var inte han går in i det. Vänta. Nej, han just... Jag känner bara, men död. Ja. Vad? Hur fan tog du på chillebomben med där? Nej! What? Vad är det där? Fy fan vad... Alltså jag jukar sönder chilibomben. Alltså jag breakar... Vart är Kall? Chilibomben! Chilibomben! Jag är över dig, sitta upp. Chilibomben! Chilibomben! Jag är vid logs! Alltså, om inte han står... Yes! Let's go! Target! Det var bara en enorm target! Jag var jätteenorm target! Okej, vi går corporate boss. Kolla här! Jag måste vara AFK. Oh. Ja, se vad ni inte. Åh, jag är AFK. Han bryr sig inte. Men snälla rekorda för han kanske rage quittar. Gör camping, så är det part of death. Men alltså, han är så tråkig. Han svarar så normalt och så. Save. Jag är AFK. Why should they save if you don't? Snälla, saving. Vänta, försökte du savea? Food försökte savea. Haha, det är inte stort än. Jag såg dig, den under runner där. Men vad? Jag trodde du skulle capture mig. Jag är tillbaka. Brunsås. Jävla kung. Det var trollar på huvudet sådant. Jag måste veta, vi trollar chilibomben. Det var fett roligt när jag trollade. Jag var vid typ en lampa. Jag såg på en lampa. Sen men ska vi surra efter det? Jag vill inte köra med någon som är med. Jag vill bara att han ska vara beast igen. Chilibomben är bakom dig. Ja just det. Nästa gång han är beast med. Vi kollar vad chanset är och nästa gång han är confirmed beast, då kör vi prison. Ja, prison eller library, något sånt. Då kan man rejoinera i re-squirts. Ja, då hoppas vi att han rejoinar eller något. Är jag död? Nej, jag chokade. Du chokade! Jag trodde inte du såg mig, jag tänkte gå in där sen gå ut igen. Jag försöker inte, så jag försöker bara gå för sig trolls. Varför? Men jag skiter i den här matchen alltså. Borde jag säga väl inte? Snälla. Okej, jag försöker. Nej, Brunsås, han hinner inte. Han är omringad av chilibomben. Omringad av mig? Omringad av chilibomben. Vänta, vad är det? Är det second floor eller first floor? First.
Okej. Oh, jag är död. Chili bomben. Hej. Please test no game over. Bra game over nu. Jag menar, bra. Oh, vilken är det? Du flög ner. Nej, jag orkar inte. Nej, jag måste pissa. Kom så. Okej. Alltså, hur ofta gör han det? Men kommer han bli då? Ja, chances 25. Ja, det kommer bli han, Decreasa, decreasa. Okay, nej, decreasa, decreasa, decreasa. Om det är prison, då decreasa. Ja, oh, decreasa. Jag behöver få se lite remake här. Nej, inte ta den här. Decreasa. Decreasa. Okej, jag har 13%, jag har 13%. Airport is way better. Boat air, alla. Are you serious? Anyways. Oh, rage quit. Kom en rage quit då. Rage quit. Kom igen, vem är det? Snälla filma om man vill. You guys saw my round. Om man lämnar nu, då är det rage quit. Nej, that's just rage quit. Det är en i vapenrummet och en i det. Bo toxic. Oj, big room. Det var, vad är det som händer? Vi lustade Prince och han blev beat med bruden i krisen. Ja. Yes, det är bra. Wasteron. Sorry. You want up på dem. Okay, finally, airport. Bro, airport, what are you doing? Airport is way better. What airport? Are you serious? L prison or airport? Now I'm leaving, take that. It's... Rage quit, how is it rage quit? Han är vid lunch. Because you're rage. We one tap. You're actually trash. One tap. Han kommer kampa sönder oss också. Om han tar oss. Och vänta, det är en i det här jättesvåra rummet. Åh! Vänta, han såg inte mig. Han kommer till cellen, hon är. Jag är död. Är det en i cells? Nej, jag är död. Han såg inte mig, okej. Okay. Ja, och han kommer försöka ta mig genom väggen. Stora rummet, kom till det stora rummet. Oh, that food. That's common sense. Det är det faktiskt. Nej, jag är död. Hacka, irriterar. Han såg inte mig, eller va? Jag tyckte, ja, men ingenting ändå, kung. Är du död eller? Oh! Vad är det där? Jobba! Det är mus jag råkade increasea min sensitivity. Alltså snälla, kan inte han hjälpa mig? Nej, chill idag. Tack, jag jobbar, vad gör du? Jag vet inte, jag tror under. Jag tror jag har min själ. Vänta, jag kan se mig direkt. Hallå, jag är också hit. Jag hittar. Taget. Jag är inuti dörren. Jag har varit inne i en dörr typ 30 gånger idag. Alltså jag fattar inte varför han kampar så jävla hårt. Save mig. Save mig. Kolla, han står bara och väntar tills jag kommer upp. Ja. Han är så tråkig. Han är sämst. Jag kan rädda, jag kan. Brun så snälla, jag ber. Ja, jag räddar. Han är sämst. Ja, okej. Okay. Där jag kommer upp. Nej, jag tror jag hinner upp. Bra. Ja, han upp. Spring. Alla är vid liv. Dörren öppen. Ingen pool room. Jag går fan. Yes! Oh, vi alla lever eller? Ja, han går för mig, jag kan dö. Var nere, men vem hackar färdigt? Big room, vi one tap på dem. Det var jag som hackar färdigt. Vi ska one tap. Jag dör. Ska vi bara hacka? Ja, jag dog. Alltså. Nej, okej, vi går för precis. Det går ju fan inte. Hallå, någon kan ju hacka. Här går det här skit upp i rummet så. Vänta, va? Datorrummet, det är ju... Det är pisslätt. Ja, det är okej för oss. Jag tror inte ens att Campris har aldrig kört på någon banan innan. Okej, okay, jag tycker att det är så. Han har sett mig. Gång. Men kan inte rolla vägen för vänten? Det är vänt, det är det bästa. Duran. Ja, jag vet. Åh, vad gör jag dum? Okej, okay, jag går för nu. Okej, bra. Alltså, jag var så fucking hårt. Vänta, va? Du blir bara hit där. Jag vet inte. Han går för mig. Men varför väntade du så där långsamt också? Det finns jag kan inte fans vänta mig. Jag var inte så nära väntet. Jo, du ser, hans hitbox är insane. Fast alltså, jag var mycket längre fram. Han har VIP-hammer, det är därför. Det är VIP-hammer. Nej, jag blir intragen. Alltså vänta, han ser inte mig, han vet inte vad jag är.
Ja, men han sitter och bara kämpar tills han dör. Nej, ta han använder runner, han använder runner. Oh, wait, jag är inte död. Kom. Oh. Jo, säg vad igen, säg vad. Men hur tog du medan jag hade det hit? Eller medan jag rätt... Alla går in samtidigt, alla går in samtidigt! Nej! Shit, jag är död. Jag är död, jag är död. Så han tar mycket där hela tiden. Varför är det alltid jag? Jag vet inte. Han kan ta mig. Han stängde det. Alltså, helvete vilken kampare det här är. Bruno. Någon måste hacka, någon måste hacka med en sån. Jag går för. Jag hackar. Nej, food hit. Jag är död. Jag hackar kafeterian. Jag går för mig. Men ska jag hacka eller? Nej, du måste se vad jag, om jag dör så är jag det hit. Han såg mig, jag dör. Men det kommer vakna upp till 20. Eller jag kommer nog vakna upp. Jag vann! Vänta, jag hinner upp. Men då blir jag captured. Nej, jag blir hit igen. Alltså han... Åh, så dålig. Då blir jag captured. Alltså. Men kafeterian är snart klar. Men ja, du måste hacka någon av er. Hallå, nej. Hallå, det är också cells och det där rummet bredvid ute. Men jag har på mig då. Det där vending machine-rummet. Alltså, varför är det alltid jag? Jag vet inte, fan. Ska jag finisha kafeterian? Han går annars. Ja, jag finishar. Hallå, han tar mig i det stora rummet. Okej, jag kan... Vad gör du för? Food! Ja, jag är hit. Rädda mig. Gå för save. Jag tror han sätter in mig typ faktiskt. Gå för save. Bruno, kan du savea? Bruno, du måste komma. Han kommer. Brunsås, du måste savea. Jag kan hacka istället för jag har minst liv. Yes, bra Brunsås. Jag har ingen hit. Jag tror alla lever, va? Jag bara lever. Det där var bra Brunsås. Hallå, det säljs. Men säljs är typ 50%. Han ser mig, han ser mig. Han kommer åt typ vill jag bra mat. Stop saving? Vadå stop saving? Why? Jag är vending machine, han kommer. Jacka cells, eller? Cells är typ 5. Han kommer, Chile. Han kommer. Kan någon hjälpa mig med cells? Hallå, det är dubbel här. Det är dubbel. Helvete, han har bra spots. Stop choosing this map over airport. Hallå, jag ska skriva cry. Cry. Finisha cells. Ja, jag hate. Alltså, fuck det fucking pisspelet. Ja, finisha cells. Det spelar ingen roll. Han kommer ändå bara kampa. Men jag tror någon av de där datorerna är pro. Det är strax mat. Vem? Säg vad. Vänta, vem sa det där? Jag vet inte. Min pappa. Chillebombens pappa, tror jag. Han går för dörren. Lunch. Chillebomben, snälla, säg. Jag ber. Någon måste säga vad. Jag hit. Ja, det är så grov kampning så det är fan sjukt. Jag säger vad, Nu tycker jag att det är så kul igen. Åh, ja, runner. Han använder runner. Va? Hur fick han mig? Jag kommer upp, men jag går fram till det istället. Nej. Jag ber. Nu har han mig istället. Brunsås, spring! Han kom ta mig. Yes. Jag är död. Kom igen, snälla, hacka. Lämna mig, hacka. Ja. Ingen dator mycket progress då. Han tar mig i bathroom. Eller showers, bathroom grej. Fast det är ju fan inte så bra, kanske. Jag är död. Vänta, kan vi säga, va? Eller kampar han? Lämna mig då. Han kampar ändå. Ja, okej. Skynda! Oh! Spring här! För fan, vilken bra save det där var. Bra! Jag hittade igen. Nej, Kjell är död. Jag är död nu. I rummet här. Vänta, kan jag säga vad? Öppna dörren snabbt och säga vad. Nej, det går inte. Men ingen mer dör, snälla. Nej, jag ska verkligen försöka. Nej, det är död, jag hittar. Nej. Alltså, har du så fucking tur hela jävla tiden? Nej, fly bara, jag orkar. Han kan vara sönder. Nej, vi byter server efter det här. Han är så fucking tråkig. Ska jag gå för save? Ja, save. Eller är det showers? Det är showers. Ja, hinner inte. Du skulle kunna haft tid då. Jag trodde det var där borta vi hatar. Nej, det var där jag... Alltså, fy fan vad jag hatar den här gillen. Alltså, helvete. Fuck. Jag avslutar den här versionen. Men alltså, Bruno! Det där är spare, snälla. Spare han.
Jag fastnade. Ja, du kan ändå ta Nej, jag är rage quit. Men det, på riktigt, det där är fan shit. Okej, du får rage quit om du vill. Jag bryr mig inte. Hans kanal för någonting. Sunny Drives Train. Sunny Drives Trains. Sunny Drives Trains. Ja, det är skitdåligt namn. Alltså, Sunny kör tåg. Jag tummade ner en video. Vänta, jag ska tumma ner andra videor. Yes! Yes, jag fick han! Yes, yes! Eller jag ska dansa framför hans tur. Jag ska dansa framför hans tur. Vänta. Recorda. Jag gör det. Jag menar, vi räddar han. Och så heter det, och så tar vi han och så får han allt för lämna. Target är sönder han. Jag kommer rädda han, men du får klara mig bara. Han kommer få en varning. Okej, vänta, jag sa här. Nej, varför tar du mig? Åh, oh, varför tar du mig? Är det då? Ja. Ta han. Okej. Ta han. Aj, jag tog mig. Aj. Det jävla kung. Stargeting.com. Snälla, dansa framför. I'm not playing this. Vänta, han kan reach fit, var beredd. Vad gör du? Jag tror du slog. Vad gör du? Okej. Jag får dansa snälla. Men jag vill se vad det är som my cup of alls. Vilken video? Dansa, jag ber. Han kommer reach fit. Vilken video? Ska jag göra det på mest populär eller? Vänta, han tar ut ett damage. Nej, vad gör du? Han tar ut ett damage. Han är så fucking dålig på det. Vänta, let me die, I don't care. Jag ser mic up där, jag står här, jag är inte den videon. Vänta, jag är såhär, jag loggar på mitt så. Vilken video skrev du det på? Det är mest populära, va? Den som är mest populära. Mic up där, XXBrun08, XXPlayerOblox80, what? Vad heter du? Det är min YouTube-kanal. Jag likar din... 4-3 år sedan dina videor. Jag vet. Can we get 20 sub? Jag prenumererade på dig, Bruno. Jag kan också prenumerera på dig, så... Jag har det så... Bruno, jag prenumererade på dig. YouTube-kanal. 9 år sedan. Mario Kart Wii. Hjälp oss för att jag ska... Vad var du för level då, när du lade den här videon? 95. Level 95. Men vänta, varför ska man Ollie with... Nej, vad menar du? Only with Bruno. Ja, jag gillar det fortfarande. Ser du vad jag skrev på din video, Bruno? Eller på din kommentar? Jag ska kolla. Vänta, vilken video var det? Så var det Playing In? Den mest populära, det var Playing In FCS, så det är Peace Intense Rounds. Jag gillar din kommentar. Jag svarade på din kommentar, W-comment. Jag kan kung bli så. Vi tummar upp alla, och sen tummar vi... Vi tummar ner videosen. Jag har redan tummat ner alla hans videor. Kan inte vi expose han på YouTube, snälla? Alltså, kan inte göra nästa expose-video och sen rapportera och göra vad? Och sen ser du vad den här White Unicorn skriver. Nej, kan du köra? Kan jag lämna Sorban? Vad menar han med det? Men fattar du inte vad det där betyder? Han betyder NGA. Yes! Jag fick broken på honom! Är du seriös? Men nej! Vad fan, detta är NGN för kort. Ja, den förkortning för... ett rasistiskt skälsord. Ja, du kan rapportera han för det, alltså. Jag fick det på record. Vänta, nej, jag kan bara screenshotta då. Okay. Men vadå, vad fan betyder? Vi ska kolla här. What? Swearing. Alltså, varför får jag brokens? Jag får två brokens! Hej Bruno! Så, jag rapporterar till honom. Äntligen. Hej, Arit, jag rage-skittar. Hej, kung. Vad heter han? Han lämnade. Alltså, han kan inte fejka med sin jävla disco. Ja, men vi har det på videon då.